När Nancy Pelosi, talman i USA:s representanthus, landade i Taiwan sent på kvällen den 2 augusti trotsade hon Kinas varningar och blev den högsta amerikanska tjänstemannen som besökt den demokratiskt styrda ön på ett kvarts sekel. Vid ankomsten publicerade Pelosi ett uttalande där hon sa att USA:s solidaritet med ön är viktigare idag än någonsin när världen står inför ett val mellan autokrati och demokrati. USA Taiwan, welcome Nancy. Och supportrar runt om på flygplatsen säger till NTD att de är tacksamma för att hon står upp mot Peking. The Chinese Communist Party is ruthlessly trying to marginalize Taiwanese internationally. Yet Speaker Pelosi is willing to stand up for Taiwan against all odds. Besöket har lett till häftiga reaktioner från Kina som hävdar att Taiwan tillhör dem och som upprepade gånger har hotat att annektera det med våld. Statliga medier har rapporterat att kinesiska stridsflygplan korsade Taiwansundet när Pelosi anlände. Bara minuter efter att hennes plan hade landat meddelade Kinas armé att den kommer att genomföra militära övningar runt ön. It's exactly in line with the playbook that we anticipated. Men Vita huset upprepar att man inte stöder Taiwans självständighet och säger att USA är beredd på Pekings agerande. We will continue to support Taiwan, defend a free and open Indo-Pacific and seek to maintain communication with Beijing. Och amerikanska lagstiftare för demokraterna och republikanerna förenas i ett sällsynt gemensamt ögonblick. You do not want the Chinese Communist Party dictating to senior American leaders where they can and cannot travel. And after spending her night in Taipei, the House Speaker is meeting with Taiwanese President Tsai Ing-wen on Wednesday. She's also reportedly meeting with activists about China's human rights abuses. Reporting in Washington, D.C., Iris Tao, NTD News.